Ta emot partileder Jimmie Åkesson. Tack. Det är alltså det har gått nästan ett halvår. Mm, tiden går fort. Ja, sedan du satt alltså i ett TV-studio sist. Mm. Hur är det för dig att vara tillbaka? Ja, jag har inte suttit där så länge än så jag har inte hunnit känna efter faktiskt, men det är lite pirrigt så man är lite tillbaka. För ett halvår sen så var det ju medieframträdanden varje dag och flera gånger om dagen och nu har det inte varit någonting på ett halvår så det är klart att det ja, det är lite obekvämt nästan, men det kanske blir bättre. Du är bara för att ta det, du är alltså sjukskriven till 31 mars. Mm. Är du tillbaka för fullt som partiledare efter det? Alltså, min ambition är att jag ska komma tillbaka och jag ska börja jobba nu efter den 31 mars. Men sen måste man också förstå att en sån här sjukdom som jag har drabbats av, det innebär att man kan inte bara hoppa rakt in i hetluften över en natt. Det går inte, utan det får bli en successiv återkomst. Vem är partiledare? Jag är ju partiledare. Jo, men vem fungerar som partiledare från nästa vecka? Just nu så är det ju gruppledaren i riksdagen som sköter det arbetet. Det politiska arbetet leder den politiska ledningsgruppen som det så fint heter och så. Men jag ska ge mig in i det arbetet sen. Hur lång tid det kommer att ta det vet jag inte. Men det är min absoluta ambition att börja ge mig in i det igen nu. Låt oss gå tillbaka till oktober. Du har haft en väldig succé i valget. Sverigedemokraterna är det tredje största partiet i riksdagen. Och här jag har någon bilder som jag vill du ska se. Alltså detta jag tror inte du har sett den för, men det är från partiledardebatten bara någon få dagar för du blir sjukskriven. Vad husker du från detta? Vad kommer du ihåg från detta? Vem är du här? Mentalt var jag inte där, utan mentalt så var det här en ja, jag gick på autopilot kan man säga och det hade jag gjort under nästan hela året i någon mening under de här, det var ju två valkampanjer och så. Men här var det verkligen 100% autopilot. Jag minns inte egentligen särskilt mycket av vad vi faktiskt diskuterade. Och när jag gick därifrån så kände jag att det här går inte längre utan nu måste jag hem, jag måste hem. Och då bokade jag ett flyg och åkte hem och sen har jag inte åkt tillbaka. Hur länge hade du känt märket signaler på att något var fel? Ja, sömnsvårigheter är väl det som jag har känt allra längst. Alltså det här enorma problemet att faktiskt somna. Kan ligga innan man somnar. Och ja, det är då allting sätter igång i huvudet. Hjärnan börjar arbeta för fullt. Man ligger och vänder och vrider på sig. Och på olika nivåer då såklart att det går upp och ner. Men vissa perioder där man liksom har nästan gråtit sig till sömns där för att man kan inte somna. Man blir så fruktansvärt frustrerad av det. Det att ta beslutningen om att bli sjukskriven, ganska dramatisk beslutning. Mm. Hvordan ble dagene etter det? Kan du forsøke å beskrive liksom hvordan det var å gå der hjemme? Det blev ju så småningom befriande just det här att det tar ju tag att koppla bort därför att hjärnan är ju inställd på strid eller på sig, men just att man har varit i det nu på den nivån som jag har varit under så lång tid och så intensivt så hjärnan är ju inställd på det under väldigt lång tid även därefter. Men det var ändå en befrielse att kunna ta det lugnt. Men den här ångesten och det blir de första veckorna var det nästan värre. Hade du behov av att stänga världen ute? Alltså det första jag gjorde första dagen jag var sjukskriven var att plocka bort Twitter-appen från telefonen. Och den har inte kommit tillbaka sedan dess. Facebook, det har man ju mer privata vänner och så. Men det tog nästan 2 månader innan jag gick in på Facebook igen och uppdaterade någon status där. Därför att det var liksom viktigt att hålla det borta. För det är ju, jag tror alla kan känna det ibland att det blir väldigt liksom stressande och så. När man... Jag vet att du har fått hjälp av en psykolog. Vad slags hjälp har du fått? Ja, vi pratar. Vi pratar bara. Har du fått mediciner? Ja. Vad slags mediciner? Jag käkar antidepressiva, serotoninhöjande piller. Hur har du upplevt det? Vad gjorde det med dig? Det första jag sa var att jag vill inte ha några piller. Och det har jag förstått att det är väldigt många som reagerar så i början. Att det här ska jag klara utan det och så.
Och sen tittade man då innan man började stoppa i sig de här. Det tog några dagar innan jag gick till apoteket och faktiskt hämtade ut de här. Men, och sen fick jag 2 veckors yrsel ungefär. Sen så har det blivit bättre. Och om det beror på piller eller om det beror på att någonting annat eller om det är en kombination, det vet inte jag. Men jag tror att de har hjälpt mig. Någon vill mena, som du säger, du är en person som polariserar opinionen. Och många har mycket ambivalens i förhåll till det, det vet du godt. Någon vill säga att du berättar om det här för att det gynnar dig politiskt. Vad tänker du om det? Jag vet att det finns personer på topppositioner också i politiken som har liknande problem och som också äter antidepressiva och så. Det finns där, men man pratar inte om det. Men jag tycker att både för min egen skull men också för andra som är drabbade av det här så är det viktigt att man gör det. Sen om det gynnar mig, jag vet inte om det gynnar mig politiskt. Jag är inte alls säker på att det gör det. Det finns ju en anledning kanske till att andra inte väljer att prata om det här på olika sätt. Och det är ju just därför att man är rädd för att som politisk ledare uppfattas som svag och hur ska du kunna återgå till partiledarjobbet nu? Du som får käka antidepressiva piller och som är så svag och så, hur ska det gå för dig? Och det vet inte jag. Men jag känner ändå att både för väljarna och för mig själv så måste jag vara öppen med det här. Har du någon gång tvilt på om du ska komma tillbaka? Har du känt att nej, det här game over? Ja, absolut. Flera gånger. Men det är så, det går ju upp och ner. Det är ju någonstans ändå så att det måste låta det gå lite upp och ner, tror jag, för att man ska åka med och för att man ska ändå landa i det beslut som jag har landat i nu. Att jag vill ge mig in i det här igen. Men jag måste kunna göra det i min egen takt om det ska kunna funka. Bara någon dagar, 3 dagar innan valet, så blev det känt att du hade spelat på så kallt nettkasino för ett väldigt högt belopp, en halv miljon, mer än en halv miljon, i löpet av bara 8-9 månader. Var det en del av detta sjukdomsbildet? Ja, alltså det kan man väl säga. Mitt stora sätt att koppla av alltid har varit att titta på film eller tv-serier och sånt. Då har jag kunnat koppla bort. Men de sista året framförallt, så har det... Jag har haft sådana problem så jag har inte kunnat koncentrera mig på handlingen i en film. Det är också typiskt för utmattningssyndrom. Just att jag kan inte fokusera, och fokuserar jag för länge då får jag ont i huvudet. Då började du spela? Ja, det har blivit så att det var någonting som triggades och så gjorde jag det. Och hur är det med spelandet? Hur har det varit i dessa månader? Nu? Ja, sedan du blev sjukskriven har du spelat mest av sjukskriven? Nej, Stryktipset har jag spelat med några kompisar någon gång och även hästar med någon hundralapp så där ibland. Men det är mest för att jag vill vara social och vara med i gänget som gör det. Mens du har varit borte så har det ju varit ett himla liv i svensk politik. Mm. Sverigedemokraterna har varit centralt i detta eftersom de röstade på oppositionens budget och därmed skapade en krise som i sin tur fick statsministern till att utlysa ville utlysa ett nyval. Mm. Och sen så blev det då av. Det blev inget, nej. Jag bara undrar, vad var din roll i detta medan detta pågick? Det var en av få saker jag sa till de som då tog över tillfället efter mig att nu sjukskriver jag mig och jag kommer att bryta det, så jag måste göra det. Jag kommer att isolera mig från partiet och så, men om ni tänker fälla regeringen så vill jag gärna veta det. Du hade styrning på det här totalt? Jag vet, det var viktigt för dem. Det kan jag inte veta. Jag kan inte veta om de hade gjort det här om jag hade sagt tvärstopp. Det vet jag inte. Men det var inte så att jag misstyckte på något sätt, utan jag höll med. Mitt partisekreterare Björn Söder skickade till mig ett sms där han frågade en sista gång vad tycker du om det här nu? Och då skrev jag give him hell. Det var min... Give him hell? Ja, därför att jag tyckte att hela den här debatten blev så bizarr. Nu fick det liksom räcka. Någonting måste hända. Tycker du det är ett bra sätt att ta ansvar för Sverige? Give him hell? Ja, fast det, jag vill inte påstå att jag i det läget var inblandad i att ta ansvar för Sverige på det sättet. Utan jag menar bara att nu så... Det tror över 13% av väljarna att du var... Ja, men jag säger nu att jag var inte inblandad i något beslut. Men det var min utgångspunkt här att nu gör vi detta. Politiken har varit väldigt starkt
på väg väldigt starkt ut för när det gäller invandringspolitiken inte minst. Och vi slår rekord på rekord på rekord. Och när det gäller invandringspolitiken, så ga Sverigedemokraterna ett ultimatum, också mens du var borta. Ett fällningsultimatum, alltså att de ville fälla en vär regering. Nej. Ja. Okay. Jo, de ville fälla en vär regering som jobbat för ökt invandring. Är det ett ultimatum som gäller fortfarande? Vi kommer att fortsätta på det här sättet om det nu är så att man vägrar prata med oss. Vi kommer att fälla en vär regering. Alltså, det var ju det de sa. Ja, som inte är beredda att förhandla om invandringspolitiken, ja. Och det är, jag menar någonstans att det var den enda signal egentligen vi kunde se i det här valresultatet. Kommer du till att vilja fälla en vär regering som vill ha en ökt invandring i Sverige? Eller inte går i din riktning? Allting är alltid en förhandlingsfråga, men självklart är det så att när situationen är så extrem som den är idag, Sverige sticker ut något oerhört i förhållande till andra länder i Europa, då måste det vara så att vi som har fått ändå en väldigt tydlig signal från väljarna om att man vill ha en förändring, då måste vi göra vad vi kan för att förhindra det här. Och de andra partierna kan inte bara fortsätta och tro att man kan ignorera oss, utan om de fortsätter att ignorera oss, då kommer de få ett helsike. Det är det jag säger. Jag kallar det ett ultimatum om man vill, men det är min. Jo, jag beklagar att jag håller på, men detta, jag har det här för att jag tänkte vara helt ordagrant på det. Sverigedemokraterna kommer att agera för att försöka fälla varje regering som väljer att verka för en ökad invandring. Mm. Ja, men det ställer jag upp på. Att försöka fälla varje regering som verkar för en ökad invandring. Ja, alltså det är ju det mandat. Hur länge gäller det här? Ja, det gäller ju tills vi har förändrat politiken naturligtvis. Det är ju det mandat vi har fått av väljarna att göra. Så att jag tycker inte det är något konstigt alls. Det är det som förväntas av oss. Det kan ju lösas. Det har ju varit mindre, har jag sagt hela valåret. Jag säger det nu igen och jag vet att alla mina andra partivänner också har sagt så här under så lång tid att prata med oss. Förhandla med oss. Sluta ignorera oss. Sluta kalla svenska folket som röstar på oss, de 13% som röstade på oss, för rasister och låtsas som att de inte finns. Sluta med det. Men den här utsträckta handen kombinerat med sms'en give him hell, det liksom går inte helt ihop. Ja, fast nu är det ju en skulle jag vilja påstå två olika situationer här. Om din gamle vän och nå ställföreträdare Mattias Karlsson som har ju sagt att han ställer sig till disposition som ledare. Om han skulle ha fått så pass smaken på det att han utmanade det, skulle det vara ett svek? Hade det varit ett svek utifrån vad han har sagt till mig och inte till medier olika slag, så ja, då skulle det ju vara det naturligtvis. I så fall så har han ljugit för mig, men jag tror inte att det är så faktiskt. Jimmy, är klimatet i svensk politik för hårt? Ja, delvis är det det. Ja, för har inte, om man säger att klimatet har blivit för hårt, har inte just ditt parti varit den starkaste pådrivaren för det här harde klimatet? Nej, det tycker jag inte. Jag bara tänker på en del av den ordbruken som har kommit fram och som du känner allt för väl själv också. Alltså både kandidater, representanter för ditt eget parti, både för och efter din så kallade nolltolerans för rasism, hvor man har karakteriserat typ ord som parasitter, judesvin, gräshopper, kakelacker. Detta är ord man brukar om människor från andra folkgrupper. Ja, fast det är ju inget som jag står bakom, och det vet ju du. Och det nej, vet men de det är dina folk. Nej, det är det folk ju inte. Som representerar det dig. De representerar dig. Nej, det gör de inte. Definitivt inte. Men de är ju representanter för Sverigedemokraterna. Nej, har de sagt så är de inte det längre, det kan jag garantera. Ja, någon är uteslutet, andra är fortsatt där. Som har sagt, som har sagt de sakerna. Ska vi se. Du har ju måttet utesluta en del... väl över 65 eller var det väl 214, så det är ja, rätt många som drar mot utskottet. Många människor i partiet. Jonas Åkerlund som väl fortsatt som vicepartiledare, han skriver ungefär en halv, han ville slänga ut ungefär en halv miljon av de mest uppenbara och värsta parasiterna, sa han i radion tillbaka i 2002. Mm. Det säger ju något kanske. Ja, alltså det är inget språkbruk som vare sig jag eller ens han för den delen står bakom. Ja, men han står inte bakom det. Jag tycker att han förklarade på ett väldigt bra sätt att han var uppriktigt ledsen för det.
Att han var ledsen för det, men det... Ja, men att han inte står bakom det. Och någonstans så får man göra... Så det är ju väldigt lätt i alla de här sammanhangen. Och det är också en EU-jurist som ni har i EU-parlamentet som kallar en känd akademiker för judesvin. Ja, han är just tjänsteman och inte politiker. Och så vitt jag vet, nu har jag ju varit sjukskriven i ett halvår, men jag läste i någon tidning i alla fall att han inte skulle jobba där längre. Och helt nyare här, alltså de rumänska cigarrerna är som Egyptens gräshopper. Ja. En kommunfullmäktig kandidat i Vetlanda. Ja, men jag vet inte vem det är som har sagt bättre det. Att Sverige blir invaderat av kakelacker än av afrikanare. Ja, kommunfullmäktig kandidat fick avgå. Han är utesluten. Ja, han är avmed. Ja, det är ju så man får ju hantera det. Det går inte att hantera man kan ju, alltså det är ju man kan ju alltid göra så här. Man kan alltid lyfta fram då enskilda tokstollar som väljer att uttrycka sig på ett sånt här sätt och som uppenbarligen inte tillhör samma parti som jag, åtminstone inte i teorin. Eller så kan man ju välja att diskutera de problem som vi faktiskt har i samhället. Hur många enskilda exempel må du ha för det är en kultur? Men det är ingen kultur. Kulturen är ju snarare att om du uttrycker dig på ett sätt som gör att du inte... Att du inte står bakom partiet. Det är ingen partikultur. Hur många enskilda exempel må du ha för det ger... För du ser att det här är uttryck för en partikultur? Nej, partikulturen är att de inte är välkomna i partiet om man uttrycker sig på ett sätt som det här till exempel. Det är det som är partikulturen. Helt ärligt, känner du någon gång att du har tagit på dig ett hopplöst uppdrag i att försöka att rentvätta det här partiet? Nej, det hopplösa uppdraget är väl snarare att slippa den här typen av diskussioner i olika mediala sammanhang istället för att till exempel diskutera gigantiskt... Men du förstår att jag reagerar på det? Jag förstår. Den här ordbruken? Ja, men det finns... Det är väldigt stark ordbruk. Det är ju inte så att det är någonting unikt, att det aldrig har diskuterats tidigare, utan det är ju i princip varenda gång som man är med i en intervju så pratar man om det här. Och jag har sagt vid åtskilliga tillfällen exakt samma saker, att står man inte bakom vår socialkonservativa utgångspunkt, ställer man inte upp på självklara värderingar kring alla människors... lika värdighet och liknande, då ska man inte vara med i vårt parti. Och svårare än så är det inte. Jag kan säga det här nu igen till alla som eventuellt tillhör mitt parti och som tycker så, att då kan ni vara med i ett annat parti. Svårare än så är det inte. Låt oss ta något du själv har stått bak då. Jag har en kampanjfilm här som dere producerade i 2010 som TV4 nektade att visa. Vi kan ta en titt på den här. Den 19 september kan du välja invandringsbroms före pensionsbroms. Rösta på Sverigedemokraterna. Vad tänker du när du ser det? Jag har ju sett det några gånger tidigare. Så att jag har också, även det har jag diskuterat i ett antal intervjuer genom många år. Och så. Skulle du kunna köra den idag? Alltså jag är inte kommunikatör i partiet och jag bestämmer inte om... Nej, men som partiledare, om de kommer och frågar dig, skulle du säga kör på den? Situationen har ju inte förändrats till det bättre, utan det är fortfarande... Nej, men låt oss snacka om filmen. Ja, alltså filmen beskriver ju konflikten, den ekonomiska konflikten mellan välfärd och fortsatt massiv... Filmen är, många vill säga, filmen som ganska stereotypisk, ganska rasistisk. På vilket sätt är den rasistisk? Förstår du inte det? Nej, den är inte. Jag förstår inte på vilket sätt den skulle vara rasistisk. Du sätter ju folkgrupper upp mot varandra här. Vilka folkgrupper då? Ja, jag vet inte helt vad du pröver att säga, si, men det är ju muslimerna då. Du ska lava som en horde med barnvagnar. Nej, utan den här, som jag sa, den här filmen beskriver den här konflikten. Det kan man göra på massa olika sätt. Jag är som sagt ingen kommunikatör. Det finns de i vårt parti som tycker den här filmen var jättebra. Men du okejer väl detta? Jag går ut för att de frågar dig innan de sänder ut det. Jag säger naturligtvis att jag absolut... Detta var jättebra. Kör på. Give them hell. Ja, alltså... den här filmen gjorde ju att den här frågan uppmärksammades på ett sätt som den förmodligen inte hade gjort om vi inte hade visat den här filmen. Så är det ju. Men du får ingen vond smak i munnen av den filmen? Nej, det får jag inte. Men du förstår att gräshoppor och parasiter, och det är inte bra. Det förstår du? Ja, det förstår jag. Så uttrycker man sig inte. Men jag såg inga gräshoppor i den här filmen. I alla fall. Jimmy Åkesson, tusen tack för att du kom. Tack så mycket. Isn't that, doesn't it have a point there that you focus very much on the inequality and the inequality as a problem, but isn't the most important thing to